Hejsan på er. Vi kan ju göra olika typer av widgetar och en widget kan ju göra precis det som vi önskar att widgeten ska göra. Jag tänkte att man i många fall vill ju kunna sätta lite options så att säga på sin widget, så det är precis det som vi ska fokusera på idag. Vi ska göra en widget där man kan sätta alla varianter utav options och kan väl visa ett litet exempel på hur det skulle kunna tänkas se ut när det är färdigt. Så här har jag en widget. Och i den här widgeten så kan jag sätta options. Vi har en titel som vi kan sätta på widgeten, en textsträng. Vi kan sätta vilket kön vi har. Vi använder helt enkelt en radioknappsvariant för att kunna sätta den här typen. Här har vi en sträng som vi kan sätta. Här har vi input type lika med radio. Vi har en input type lika med select där vi kan välja när vår favorittid för mat är. Och slutligen så har vi input type lika med checkbox där vi kan säga olika val med hjälp av checkboxar. Så det där tänkte jag att vi skulle ta och göra på den här sidan. Jag befinner mig på webbkursservern och vill göra en plugin som kanske inte gör något vettigt, men jag ska kunna sätta massa options på den. För att fixa det där så börjar vi med att starta vår kära lilla Anka. På webbkursservern är vi. Jag tar mig till public.html och det är ju i kurssajten. Det ser jag på URL:en här uppe att det är kurssajten jag vill greja med. Allt vad plugins heter ligger i VP Content och pluginskatalogen. Här har jag massvis med andra widgets och plugins och det jag vill göra är att skapa mig en ny mapp, kalla den här exempelvis för att hålla ordningen 12 options widget. In i katalogen 12 options widget. Här vill jag nu skapa mig två filer, en fil som ska vara min options widget.pop, alltså den fil som innehåller hela min widget, och jag vill dessutom kunna göra en stilmall också, så jag skapar mig en options widget style.css. Nu har jag de två filerna. Vi kan väl ta och börja med våran options widget. Den här filmen kommer vi att göra i några olika delar. Jag tänkte som så att i den första delen så gör vi grunden till själva widgeten. Vi gör funktionaliteten för att kunna sätta titel. Det vill säga att kunna sätta en sträng i våran widget. Det blir den första delen. Och sen så matar vi på allt eftersom och gör radioboxar och checkboxar och selektrutor och så vidare. Men vi börjar som sagt från början med det här. Min widget, precis som de flesta andra widgetar här på jorden, består av POP-kod. Så jag startar mig en POP-tagg. Längst upp så vill jag ha, eller jag måste ha, plugin name angivet. Och här ser jag då, säger jag då, vad är för namn som jag ska ge på den här då? Jag kallar den här för options widget. Efter det så vill jag ha en description. Description på min widget kan bli exempelvis en widget för att kunna ställa in massa olika inställningar. Widgeten i sig ska inte göra någonting, den ska bara kunna visa upp massa olika typer av inställningar. Så, det får bli allt. Jag kan, om jag vill, skriva till author URI och så vidare i den här, det vet ni. Men de här två fälterna är viktiga att ha med. Plugin name måste man ha med. Description bör man ha med. Jag skrev mest raden description för att vi ska ändå använda den raden på ett annat ställe sen. De där två raderna måste vara med, som sagt. Och om jag vill kan jag mata in author URI och version och så vidare och så vidare. Vi gör det här lite snabbare. Add action är funktionen jag använder för att kunna berätta vad som ska hända
Och den action som jag vill lägga på är ju att jag ska registrera min nya widget. Så min action är när hooken widgets init, när widgets init inträffar, då vill jag köra en function. Och den här function kan ta och sopa bort lite grann här som vi inte behöver. Min function ska jag skriva här. Denna function ska inte göra fruktansvärt mycket. Min function ska enbart köra en funktion som heter register widget. Och den widget som ska registreras, här får vi då ge namnet på den här widgeten. Jag kallar den för options widget. Så där, här har jag gjort med min options widget. Jag har inte gjort options widget nu. Jag har registrerat att när du drar igång allt vad plugin-hanteringen heter, då ska du även registrera en widget som heter options widget. Den där, den ska vi skriva nu. Options widget, det där är för många bokstäver för att jag ska våga att skriva det igen. Så därför markerar jag det, kopierar det, skapar mig en class, pastar in det där namnet. På det sättet vet jag att jag får precis samma namn på det där. Den här widgeten ska ju naturligtvis vara en del av allt vad widgetar heter. Så därför så ber jag den här att så kallat extenda en annan widget. Och det finns i en klass som heter wp-widget nedskrivet precis hur en widget kan tänkas se ut. Det är den som är liksom facit på, den innehåller mallen för hur en generell widget ser ut, den här wp-widget-klassen. Och i och med att jag skapar mig en klass som heter options-widget, alltså min widget, och säger att den här ska extenda wp-widgeten, så blir options-widget en så kallad subklass till den här och kommer att ärva alla egenskaper som föräldern wp-widget innehåller. Lite krångligt, men kort och gott kan jag säga det att alla widgetar som jag skriver kommer att få massvis med inbyggd funktionalitet som finns skrivna i moderobjektet wp-widget. Så, vad vi vill då ha i en widget? Vi vill ha en public function och vi vill ha en konstruktor. Och konstrukt heter den. Så vi skapar oss en konstruktor. Eller rättare sagt, den heter understreck understreck construct. Min konstruktor ska göra två saker och nu är det två krångliga rader här. Dels vi kan säga som så att konstruktorn är en funktion som automatiskt anropas när jag skapar mig en instans av denna klass. Vad betyder det då? Vi skapar oss en, vi hookar på händelsen widgets init och den kommer automatiskt att registrera med den här widgeten som heter options widget. När option widget körs kommer automatiskt funktionen construct att köras. Okej, okej. I den här så vill jag då säga att jag har en moderobjekt, så jag säger parent colon colon wp widget, alltså jag ger namnet på mitt moderobjekt. Och det som jag vill använda mig utav parent är en drös olika argument. Första argumentet är false. Därefter så vill jag säga vad min widget ska heta. Options widget. Efter jag har berättat vad den ska heta så vill jag som slutligt argument ge en description till detta. Så ska vi ha. Description är lika med. Och jag brukar normalt sett helt enkelt kopiera den där raden. Copy på den och paste på den för att få min description text att lysa upp där. Så, nästa sak
är att jag vill använda mig av min stilmall. Så för att göra det så säger jag VP NQ. Och det här är så svårt att stava till så jag väljer att tabba ner i listan och skriva in den där. Jag hatar att stava till NQ. Okej, VPNQ Style, se till att lägga på en stilmall på det här. Och den stilmallen jag har vill jag ge ett namn. Namnet kan vara Options, Widget, Style. Det kan bli namnet på den. Jag kan välja vilket namn jag vill. Och i andra argumentet i den här ska jag berätta var den finns. Jag kan ge fler argument såklart. Men plugins URL, det är den platsen den ska finnas på. Och jag kan väl sudda bort lite saker vi inte behöver. Plugins URL, det är den funktion som jag använder för att hämta ut var någonstans min stilmall finns någonstans. Och plugins URL vill veta två saker. Först och främst vill den veta adressen, alltså var någonstans den kan hitta den här. Och vi döpte ju den här filen till något, men det där namnet är återigen för långt, så jag går till stilmallen, eller till CyberDuck. Ctrl-C på det där namnet. Och tillbaka här. Ctrl-V för att pasta. Nu säger jag att den här filen ligger i rotkatalogen. Men i rotkatalogen på webbservern finns ju såklart inte den filen. Andra argumentet till plugins URL ska vi nu använda. Och andra argumentet kommer att berätta var i världen så att säga. Om jag säger att den här finns i rotkatalogen så berättar jag att den finns i rotkatalogen förhållande till var jag är just nu. Understreck, understreck, file, understreck, understreck är en så kallad magisk POP-konstant som berättar att världen börjar där jag är för tillfället. Så om jag säger att världen börjar där jag är för tillfället och i rotkatalogen av där jag är för tillfället så finns den här filen, så kommer det här att fungera fint. Sådär. Vi har nu gjort oss en konstruktor och efter det där är färdigt så vill vi ha en public function form. Och form, det är det som ska dyka upp på våran dashboard. Så den funktionen behöver vi skriva för att det här ska funka. Public function form. Som ni märker så skriver jag alltid startmålsvinge, slutmålsvinge och fyller på med tomt mellanrum. Startparentes, slutparentes och ett mellanrum. Och här emellan så skriver jag sedan in de sakerna som ska finnas där i. Jag skriver aldrig liksom rakt upp och ner så att säga, utan jag skriver alltid parenteserna, start och slutparentes och sen fyller på. Start och slutmålsvinge och sen fyller på. Av den anledningen så landar man aldrig i de här konstigheterna med att man har glömt att stänga någonting och så vidare och så vidare. Så, public function form. Formen vill veta vad det är för instans av sak som jag vill använda mig av. Så där skickar jag in en instance i den där. Okej, vad vill nu göra här? Vi vill plocka ut den titel som är satt. Och titeln får vi reda på genom att vi säger först att vi vill lagra vår titel i en variabel som vi kallar för title. Därefter så vill vi då helt enkelt hämta ut den här instance-variabeln. Och instance-variabeln har en del som heter just title. Och det är den som vi vill hämta ut. Jättebra. Men det där är inte superduper säkert att göra. Så vi kör det där genom en funktion som heter escapeAtter. EscapeAtter kommer att helt sonika ta inputen som finns i det här, det vill säga vår instance title, och göra detta på ett webbsäkert sätt, det vill säga den kommer att plocka bort saker och ting som kan eventuellt ställa till med lite säkerhetsproblem. Nu ska vi skriva själva formuläret, alltså den HTML-kod som kommer. Och för att göra det där på ett enkelt sätt så brukar jag sluta POP-sakerna där
Och därefter så kommer jag skriva HTML och sen så kommer POP-delen att börja igen. Så här emellan så har jag då slutat på POP-grejerna, vilket gör att jag kan då helt enkelt skriva HTML. Om jag vill kan jag även klicka på knappen där nere och färglägga det här dokumentet som om det vore ett HTML-dokument. Och det gör mig då, det gör att det blir lättare att skriva HTML-delarna. För nu tror den här att det är ett HTML-dokument. Den färglägger och funkar som om det vore ett HTML-dokument. Titel på widget kan vi skriva i HTML där. Och efter det så vill vi ha våran inputruta. Och inputrutan bör använda en klass som heter WideFat. WideFat-klassen är en klass som ser till att göra mycket av de här sakerna som har att göra med just hur man skriver widgetar och så vidare, att få dem att passa in och så vidare i rutan som gör det där. Så det är alltid bra. Typen ska vara en textruta. Jag vill ha ett ID på den här också för att kunna använda den. Utöver ID så vill jag ha ett namn på den här. Vi kan fylla i alla de här grejerna sen. Jag vill ha ett value på den här också, och efter jag har haft mitt value på den så ska helt sonika den här sluta. Där slutar min inputruta. Jag skriver snedstreck för att kunna ha inputrutan skriven på en rad så att säga. Dessutom så kan vi väl, jag brukar faktiskt ta och lägga det här inne i en p-tag också, så att varje del, varje komponent som jag använder, varje sak innehåller just en p-tag. Så där, nu har vi då skrivit de mesta grejerna. Ah. Så där, vi tar och färglägger den här återigen som POP genom att klicka på där det stod HTML där nere och skriva in POP. Så nu färglägger den här som om det vore POP som vi skriver istället. Nu ska vi ha in ID, namn och value på den här. Och vi kan börja med value. Value ska ju vara det gamla värdet som fanns. Om vi hade en, jag vill fylla i det här formuläret med det som tidigare var satt som namn på den här. Så för att plocka ut den tidigare titeln så frågar jag POP om att helt sonika skriva ut det som fanns i title alldeles nyss. Så jag skriver ut det där. Och på det sättet så har jag då matat ut ett value. Och value som den får, den här vanliga HTML-inputrutan, blir då helt sonika den titel vi hade tidigare. Så där, nu ska vi skriva ut vårt ID. Och vi startar POP-sakerna och när vi har startat det så slutar vi POP-sakerna. Vi vill skriva ut med hjälp av echo. Och det vi vill skriva ut är det som finns i variabeln this, alltså prylen jag är för tillfället i. Och jag har någonting som heter getFieldID. Det är en funktion som gör att jag kan fråga om till exempel titel. Vad är det för titel som finns lagrad som fält-ID på den här? På det sättet så kan jag då använda mig av POP:s inbyggda funktioner för att kommunicera med WordPress för att kunna hämta ut en titel. Namnet på den här, ungefär samma sak, bortsett från att det är inte ID vi vill hämta ut utan name på saker och ting. Så där, nu har vi då hämtat ut allt som behövs för våran inputrutas skull. Dags för nästa funktion, för nu behöver vi inte mer i den där form-funktionen. Nästa sak är att göra våran update-funktion. Public function update. Återigen, jag skriver måsvingar och parenteser och allting och sedan så fyller jag i med innehåll. Update-funktionen vill veta två saker. Den vill veta den nya instansen och den vill veta den gamla instansen.
Så vi säger väl att den nya instansen, vi kan kalla den för new instance. Och den gamla instansen, låt oss kalla den för old instance. Så det som händer här är då att vi gör först en liten kopia av den här old instance. Så att vi har någonting att greja med. Vi kan kalla den nya som vi ska generera nu. Den nya som vi ska skapa för instance bara. Och det vi gör är att vi tar de gamla värdena som finns lagrade i old instance. Och sparar undan dem i den nya variabeln instance. Det är den här nya variabeln instance som vi ska hålla på och pillra och greja med lite grann. Så, den här nya variabeln instance. Nu tänkte jag att vi ska plocka ut våran titel. Vi har ju en instance som heter title. Nu ska vi då ta reda på vad den hade för title förut och skriva ett nytt värde på den här titeln. Och title förut, ja, det ligger ju lagrat i den här variabeln som vi kallar för new instance och den heter title på det där sättet. Men just det här blir lite osäkert, så därför väljer jag att köra det här genom en så kallad sanitizer. Sanitizer är olika hjälperfunktioner som gör att jag kan tvätta input. Jag kan sanitiza bookmarks, kategorier, sanitiza och kolla om det är en riktig mailadress och så vidare. Det finns massvis med olika sanitizer. Och i mitt fall så är det ju den där sanitize text field som jag är intresserad av. Så jag väljer att sanitiza mitt text field som jag har här. Där slutar det hela. Så jag hämtar in titeln med hjälp av sanitize text field och hämtar in new instance title. Och den här new instance title, den ser jag till att köra igenom funktionen sanitize text field för att tvätta bort eventuella fulsaker. När det här är klart så kan jag helt sonika returnera min nya instance och uppdateringen av widgeten är färdig. Vi har skrivit form-funktionen, vi har skrivit update-funktionen. Det som återstår är widget-funktionen, det vill säga det som kommer ut på skärm, vad det lider. Widget-funktionen, public, function, widget. Widget-funktionen är ju den funktion som ser till att presentera det som, vad ska vi säga, grafiskt syns på webbsidan. Den vill veta två saker. Den vill veta de argument som har skickats in. Och den vill veta den här instance. Alltså instansen, den här delen som vi håller på att tillverka för tillfället. Argumenterna, de behöver vi plocka ut. Och det gör vi med hjälp av funktionen extract. Och det vi vill extrakta, det är ju alla våra argument, det vill säga args. Så extract args kommer att ta den här stora variabeln args och plocka ut beståndsdelarna i den. Jag vill nu skriva ut den här som kommer före widgeten. Den har vi skrivit sedan tidigare. Before. Widget heter det där. Det är en variabel som ligger lagrad i vårt tema. Och i temat så har vi ju sagt att där finns det till exempel sidebars. Och en sidebar har någonting som skrivs ut före titeln och eller före widgeten och efter widgeten, så jag vill skriva ut det som kommer before widget. Jag vill dessutom skriva in det som kommer after widget. Så, nu har vi skrivit ut det som kommer före widgeten och det som kommer efter widgeten. Och det som vi vill fylla på med nu är ju helt enkelt våran titel. Så, titeln får vi reda på genom att säga echo. Och då finns det ju någonting som vi kan säga before title också. Återigen, det är saker som vi har definierat i vårt tema. Vad ska skrivas ut före en titel kommer? Before title. Och därefter så skriver vi ut själva titeln. Och det kan vi göra med instance och plockar ut variabeln
title. Och därefter så vill vi skriva ut det som kommer after title. Så på det sättet så skriver vi ut titeln. Vi skriver ut någonting som kommer före widgeten. Och vi skriver ut någonting som kommer före och efter titeln. Och så skriver vi ut titeln däremellan. Och slutligen så skriver vi ut det som kommer efter widgeten. Så, nu vill vi förbereda lite grann. Jag vill skriva lite kod som gör att jag kan lättare sen mata in det här i en stilmall. Så det är en rad CSS, en divruta som vi ska göra. Så jag slutar min POP-del där. Börjar den på nytt här nere. Och här vill jag då skriva ut en liten divruta som helt enkelt bestämmer det eller säger det. Den här divrutan, då färgmarkerar jag återigen som HTML. För att kunna använda M-et för det här. Jag skriver helt enkelt div.optionswidget. Och trycker på enter eller tab eller något liknande. Och vips så har då M-et hjälpt mig med att skriva ut den där krångliga saken. Det där får räcka. Jag färglägger det här återigen som POP. Som ni märker så hoppar man fram och tillbaka med färgläggningen här. Jag tror att vi har gjort ungefär det som behövs. Så vi tar väl och hoppar till vår webbsida. Till vår dashboard och trycker på installed plugins. Nu ska vi se, i listan över alla plugins så finns det här mycket riktigt en plugin som heter Options Widget. Vi aktiverar Options Widgeten. Vi hoppar till Appearance och Widgets. Bör nu ha i den här listan fått fram en Options Widget, mycket riktigt. Det var ju titeln vi gav på den här. Vi placerar våran options widget längst upp i sidebaren och skriver in set lite options. Sparar den där och ser att texten finns kvar, det vill säga uppdateringen och allt sånt där av widgeten funkar. Vi hoppar till webbsidan och kör en reload på det där och ser mycket riktigt att vi har fått ut en widget där man kan sätta lite options, men det är inte så hemskt mycket options mer än titeln som vi kan sätta på den här. Än så länge så har vi lyckats med konststycket att skapa en ny blank widget och det enda vi kan göra i denna widget är att sätta en titel. Men jag känner på mig att det kommer mer i nästa modul. Ses då! Hej på Sveriges!